What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny Minecraft-video. Här sitter jag och åker minecart för att vi ska försöka klara en achievement. 1 kilometer i minecart. Så det är just det jag håller på med just nu. Sen har jag lite andra saker som jag funderade på att vi ska försöka klara. Till exempel hålla utkik i tornet. För att det kan vara så att det spånar ett skelett där, som sagt. Som jag sa i förra avsnittet. Så vi ska försöka hålla lite koll där. Bara få se ifall det kommer någonting. Sen har jag lite andra planer som vi ska försöka klara av också. Så att jag kör färdigt detta. Så återkommer jag alldeles strax. Så där ja, då var den färdig och vi har klarat en achievement till. Snyggt. Råkade slå facklan så att jag stannade. Det var inte ens mening. Men, nu var den färdig i alla fall. Så nu har vi expandat och vi får ta i en till. Nice. Ägg, mycket bra. Behöver jag någonting ifrån kycklingar i frågan? Jädrar. Some evenings at dusk I see figure on top of the ice spike to the east. One time I fired an arrow at me before vanishing into the darkness. I doubt you could even shoot an arrow that far. Some evenings at dusk. Så när solen är på väg ner då så kanske han spånar där borta. Vi ska slänga iväg lite grejer som jag inte behöver just nu. Vi slänger in äggen här så har vi koll på dem. Jag tror jag har fler någonstans. Kanske. Inte. Vi har koll på dem där i alla fall. Vi ska lägga in den. Vi ska lägga in... Vad var det jag tänkte på? Den var det. Som jag inte behöver just nu. Och de behöver jag inte just nu. Det jag hade som briljant idé också. Det är ju att... Man kan vara så jäkla smart och bara bonemila marken. Och då får vi ju faktiskt tag i både röda och gula blommor. Som i sin tur eventuellt kan bli orange. Gula. Gula. Ska jag nog inte få några... Där har vi. Jag tror inte jag behöver allihopa, men why not liksom. Här ska vi farma lite också. Så att vi fortsätter och planterar. Kanske de här är sugna lite på making babies. Så. Vi ska göra dem till gul. Vi ska göra dem till röd. Frågan är om det räcker med att blanda de här två. Jajamän, det gör det. Perfekto mundo. Då gör vi så. Vi slänger in det här som jag inte vill ha. Vi tar ut det, för det var färdigt nu. Vi har lite rutt clay. Sen gör vi färdigt ett monument också. Varför inte liksom, när vi ändå håller på? Kör det här. Det var någon i... Det var nog Jem gör det också faktiskt. I förra videon, vänta, vi ska kolla först vad vi fick. Red sand, vad fan ska jag med det till? Saddle, nice. Fire resistance, nice. Mycket bra. Det slänger vi in där, den slänger vi in där. Och sand. Den slänger vi in där också. Nu kan vi göra pigs fly med. Noise. Det jag tänkte säga i förra avsnittet var ju att någon sa, jag hittade ju en ko i The Nether och funderade lite på vad jag kunde göra med den. Någon gav idén då att man kunde ta upp han för att få mjölk för att göra, vad heter det, här uppe, tårta. Men jag funderar på, kan man inte få mjölk av de här? Så att jag känner att det är onödigt. Inte bara det, utan man kan ju även, tror jag i alla fall, man kan shearra de här för att få dem till vanliga kossor. Då plockar man bort svamparna på dem och gör dem till vanliga kossor. Hade inte jag en shear? Jo, där. Jajamän, titta.
Så vi har egentligen det vi behöver här uppe. Så att jag känner att den stackars kossan får nog vara kvar där. Däremot så har jag tänkt att vi ska ner i Nether igen för att se om vi kan hitta andra grejer. Typ gräva neråt. Det lär vara mer. Vi behöver till exempel Netherwort, tänker jag. Om vi ska börja köra med potion brewing och så vidare. Så att vi ska nog ta oss ner där någon gång till. Men jag behöver nog inte mjölken just nu. För att jag behöver även sådana där. Och få tag i socker. Så det är det som stoppar mig just nu. Hur högt är en klippa? Någon som har koll på det? Ni är klippor som kollar på mina videos, tänkte jag säga. Innan jag total failade. Kan det här räcka, tror ni? En pigs fly. Vi testar, vad fasiken. Det enda som händer är ju att vi dör. Den ska vi behålla. Så, då ska vi se. Då var jag tillbaka. Jag fick kolla upp hur man gör en... Hur man satte dit en carrot. Går det hoppa med en gris? Det går inte. Hur i hela friden ska jag få ut dig då? Jaha. Du får väl vara fri då. Nu testar vi. Går det att springa snabbare? Nej. Hey! I made it! Shit, vad nice. Någon ny kista? Nej, går inte nå. Ingen ny här. Den går nog inte nå heller, för den har precis tagit. Tyvärr så missade jag dån. Bara för att jag höll på med sånt här tramserier. Den går inte heller nå. Fly a pig off a cliff. Done and dusted. Saddle. In där. Tog inte av mig min armor tyvärr. Dum som jag. Dock så överlevde jag. Det var ju positivt. Shovle. Vi tar där, sån där, den där, den där, pick där, den där. Vatten där, de där. Kanske? Ta dem istället. Fläcka in dem där. Så. Vi farmar lite mera. Vi kommer behöva en jäkla massa böcker, tänker jag, för att kunna göra ett enchantment table och enchant vår gear. Så det är viktigt. Där borta står också en kista, men det når jag inte heller än alltså. Vad har vi nu då? Taken, taken. Den är klar, inte klar. Den är det. Enchanter måste vi ha. Bookshelves behöver vi, fast till senare. Den är klar. The end. Jag skulle inte ha tagit sönder dem. Den spånen. Jag kommer behöva det till den. Det fanns en till spåner dock. Vi kommer behöva... Vi kanske ska gå till Nether igen då. För vi behöver både Blaze Rods och Ender Pearls. Så det kanske inte är en dum idé ändå det här. Tänker jag. Ät. Om ni har några idéer på de här så låt mig gärna veta, för att jag är nyfiken så in i bomben.
Vi springer ner till portalen. Och där är därför jag inte använder min hopp. Oh, på tal om enderpearls. Här når han inte mig va? Jo, kanske. Jag så då. Och du står i vägen, buddy. Nähe, han reagerar inte ens. Du får inte teleportera in här. Ingen ender pearl dock. Så deras ljud är så fruktansvärda. Jag hatar dem. De är så fruktansvärda. Jag kan inte härma. Lät snarare helt weird. Nej, jag tog jag aldrig sönder blazespawnen. Hur gjorde jag? Jag kommer inte ihåg. Här är ju blazes i alla fall. Det är många blazes med. Jag vill ju inte hitta... Pigmensen får ju gärna flytta på sig. Kanske ska använda yxan. Oh! Aj! Kanske skulle ha haft en fire resistance. Stick inte då. Den vill jag inte döda där över eller utanför mappen liksom. Jag går inte komma förbi heller. Flytt på fläsket hörni. Kan de ta sönder min portal om jag står här? Kom. Han drar. Det gjorde han inte alls. Men hörni. I en blaze. Rod heter det. En till blaze rod. Han där är lite rädd för. Den där jäkla gästen kunde vara tyst med. Jag kommer ju inte ner till den här duden. Ruta uppe, gäst spawner. Vi tar väl oss neråt lite då, kika hur det ser ut. Hallå, hallå. Tänker så här, för att vara lite trygga och säkra. Kanske vi inte var här ändå. Såg jag nu. Och här inne. Var inte min pickaxe tar slut, det vore tråkigt. Ja! Yeah. Enderman. Åh, Enderman. Jag vill inte titta på dig rätt i nyllet i alla fall. Flytt på fläsket. Eller är det en Enderman spawner kanske? Nej, det är en kista. Jag behöver inte Coco. Knappt paper heller om jag ska vara helt ärlig. Skelett, vad gör det där nere? Vad var min ingång någonstans? Här.
lägenhet och golv. Han var ju inte för läskig faktiskt. Jag är lite rädd bara att han ska putta ner mig här uppifrån. Fan vad rädd jag blev. Snart ingen mat kvar. 2 ender pearls. Jag är dock nyfiken vad som är här nere också. Vi kollar. Bara en skelettspår nu. Inte helt dumt faktiskt. Många sådana behöver 9, va? Om någon hade droppat några. Lättare sagt än gjort, hörni. Måste kika vilken gör mest skada. 9. 6. Det är klart att vi ska använda yxan då på single target. Yay! 3 stycken. Spåna, spåna, spåna. Nu har han lite mer plats att spåna på, kanske. En till. Utan mat. Måste snart sticka upp. Och tillbaka igen. Ja, den kan du hålla. Vi måste försöka göra den också när vi ger en diamant till en polare. Måste testa det igen alltså. Hallå Gastis. Aj Gastis. Det ska jag inte mucka med nu. Skjut inte mig. Nej, jag kommer dö i Nether. Och han träffar mig en gång till. No! Shit! Fire resistance i Nether var det, ja. Behöver jag något? Jag lär ju springa efter den nu. Jag måste ha mina grejer. Vi tar det också då. Så kan vi skjuta skiten. Var det invisibility på den? I did not know that. Spännande. Rescue mission. Inte du. Stick med dig. Det går inte speeda ner när man slår i taket hela tiden. Gör någonting åt det då. Just tank med palla fan. Men jag är lite orolig för Blazen alltså. Kommer det spåna fler eller kommer jag vara utan Blaze Rods nu? Eller måste jag låsa upp det hållet först? Det är frågan. Men du kan väl lugna dig lite eller?
bövelen. Oh, det bara exploderade överallt. Ända bort hit. Jag hade invisibility på mig. Hur kunde han se mig? Det är en kista som jag inte når. Här är en kista som jag når. Vad gör ni dig? Mina boots. Här är bootsen. Behöver snart nytt. Ni, är något här nere? Kolla mitt HP alltså. Jag tror inte med mig mat heller, dum som man är. Jag kommer springa hem igen. Tack så jättemycket för att ni har kollat på detta avsnittet. Det uppskattas hur mycket som helst. Glöm inte tumma upp, glöm inte prenumerera om ni är nya. Är det så att ni har några tips på just de här färgerna på monumenten och sånt, så lämna gärna dem. Eller hur vi ska komma vidare med Blazen till exempel. Jag vill höra alla tips och tricks och så vidare. Skriv gärna vad ni tycker om den här serien också, för att det är inte så många som har gjort det än, om de tycker det är kul överhuvudtaget. Det vore superintressant att veta vad ni tycker. Jag tackar så jättemycket för mig, så får ni ha en helt underbar dag. Då hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej.